Ja, Sebastian, da ble det et 5-2-tap mot Sparta, men hva synes du om matchen? Ja, så jag tycker vi spelade två bra perioder, sen andra perioden där fick de lite mycket spel och vi hade inte så mycket anfallsspel, men överlag så tycker jag att vi spelar bra i försvarszon och gör det som Leffe har sagt att vi ska göra. Sen så måste vi ju lära oss att försöka ha lite mer tid i anfallszon och vårda pucken och hjälpa varandra. Men i försvarszon så tycker jag det var bra. Det verkar som att du har gjort det de sista matcherna och matcherna är mycket mer tätta nu. Följer du att det följer gameplan mer nu än det har gjort tidigare? Ja, men exakt. Vi gäller att ta försvarsspelet först när vi ligger där vi ligger och liksom kanske fokusera på någonting som kommer längre fram om några månader och sätta ett riktigt bra försvarszon så att vi har det i baknacken sen när vi ska spela de viktiga matcherna. Vi tar ju ledelsen 1-0, men så skårer Sparta lika efterpå. Känner du att det punkterar kampen eller alltså det mister lite energi av det? Ja, alltså det är klart. Det har ju hänt nu de senaste matcherna att vi har gjort ett mål och så har de motståndande laget gjort ett mål direkt efteråt och det är liksom det tar, man får energi när man gör mål och sen så bara går gör de mål direkt efteråt och då tar vi tillbaka energin igen så att vi måste gälla oss och lära oss att döda det första bytet efter ett mål så att vi kan rida på den energin vi har fått när vi har gjort ett mål. Du har spelat ett par matcher nu efter du kom hit och så fick du också de första målen då. Ja. Men vad syns du om nivået? Vad syns du om laget även om vi ligger nederst? Nej, men alltså följer vi gameplanen så kan vi ändå liksom följa med de andra lagen och hänga med. Men det är när vi väl gör ett misstag, då tar de andra lagen vara på det och gör mål. För att de har ju jäkligt bra spelare, de andra lagen. Och vi har också bra spelare, men det känns som att vi måste ha några lägen till för att göra mål. Och då gäller det att vi inte ger de andra lagen bra lägen att göra mål, för då brukar man ofta sitta. Så att det gäller att vi följer vår gameplan för att det är en bra liga vi spelar i och då gäller det att inte ge de andra lagen chanser. Nästa match är lördag borta mot Lillehammer, hvis jag inte tar helt fel. Vad tar du med dig för den matchen här? Efter försvarsspelet gjorde vi ju mycket bra tycker jag och ja, vi krigar hela vägen in i slutet på matchen och fast de hade två mål upp så liksom går vi ändå hela vägen in och det tycker vi tar med oss. Och sen så måste vi ju bli bättre, få mer skott i powerplay. En boxplay var väl, tyckte jag ändå vi var rätt bra i, men nu fick de ju göra, jag tror det var ett mål va. Men jag tycker ändå vi är bra i boxplay, det tycker jag.